Välkommen till Arbetsliv! Personligt brev! Syfte! Syftet med denna lektion är att förstå vad ett personligt brev är, varför det är viktigt och hur man skriver ett bra personligt brev. Vi kommer att titta på strukturen, innehållet och ge exempel för att hjälpa er i framtida jobbsökande. Inledning! Ett personligt brev är ett viktigt dokument när du söker jobb. Det ger dig möjlighet att berätta mer om dig själv, varför du vill ha jobbet och vad du kan bidra med. Det är din chans att sticka ut och få arbetsgivaren att vilja träffa dig för en intervju. Vad ska ett personligt brev innehålla? Ett personligt brev bör innehålla följande delar. Inledning. Berätta vem du är och vilket jobb du söker. Motivation Förklara varför du vill ha just det här jobbet och varför du är intresserad av företaget. Erfarenhet och kompetenser Beskriv dina relevanta erfarenheter och färdigheter som gör dig till en bra kandidat. Avslutning Sammanfatta dina styrkor och uttryck din önskan att få träffa dem för en intervju. Exempel 1 Inledning Hej! Jag heter Anna och jag ansöker om tjänsten som kundtjänstmedarbetare på XYZ-företag. Motivation Jag är intresserad av att arbeta på XYZ-företag eftersom jag har ett gott rykte när det kommer till kundservice och jag vill vara en del av ert team. Erfarenhet och kompetenser. Jag har arbetat inom kundservice i över tre år och har erfarenhet av att hantera kundfrågor och klagomål. Jag är bra på att kommunicera och lösa problem. Avslutning. Jag ser fram emot möjligheten att få bidra till ert företag och skulle gärna vilja diskutera min ansökan vidare. Tack för att ni överväger min ansökan. Exempel 2. Ansökan till en butikstjänst. Inledning. Hej! Jag heter Maria och jag ansöker om tjänsten som säljare på Butik X. Motivation. Jag har alltid varit intresserad av mode och tycker att Butik X har ett fantastiskt utbud av kläder. Jag vill gärna bidra till att ge kunderna en bra shoppingupplevelse. Jag har arbetat i detaljhandeln i två år, där jag har lärt mig att ge bra kundservice och att hantera kassa. Jag är också duktig på att hålla ordning i butiken och se till att produkterna presenteras på ett tilltalande sätt. Jag ser verkligen fram emot att få jobba med ert team och bidra till butikens framgång. Exempel 3 Ansökan till en administrativ tjänst Hej! Mitt namn är Erik och jag söker tjänsten som administrativ assistent på Företag Jag är imponerad av Företagets fokus på innovation och kvalitet. Jag vill gärna vara en del av ett företag som strävar efter att göra skillnad. Jag har över tre års erfarenhet av administrativt arbete. Jag är organiserad, noggrann och duktig på att hantera flera uppgifter samtidigt. Jag har också goda kunskaper i Microsoft Office och är van vid att arbeta med kundkontakter. Jag ser fram emot möjligheten att diskutera min ansökan vidare. Tack för er tid och jag hoppas på en positiv återkoppling. Exempel 4. Ansökan till en lärartjänst. Hej! Jag heter Lisa och jag ansöker om tjänsten som lärare i matematik på skola Z. Jag brinner för att inspirera unga människor att lära sig och förstå matematik. Jag har följt skola Zs arbete och är imponerad av ert fokus på elevens individuella utveckling. Jag har arbetat som lärare i tre år och har också erfarenhet av att leda studiegrupper och extra stöd för elever som behöver det. Jag är kreativ och använder olika undervisningsmetoder för att engagera mina elever. Viktiga ord Personligt brev Ett dokument som du skickar med din jobbansökan där du presenterar dig själv. Motivation Anledningen till varför du söker jobbet och varför du är intresserad. Erfarenhet. Tidigare arbete eller situationer som du har lärt dig av. Kompetenser. Färdigheter och kunskaper som gör dig lämplig för jobbet. Avslutning. Den sista delen av brevet där du sammanfattar och avslutar med en önskan om intervju. Struktur. Hur brevet är organiserat och uppbyggt. Anpassa. Att ändra brevet så att det passar just den tjänsten du söker. Granskning. Att läsa igenom brevet för att hitta och rätta till fel. Företagsprofil. Information om företaget och deras värderingar som du kan nämna i brevet. Intervju. Ett möte där arbetsgivaren och du diskuterar tjänsten och din ansökan. Vad tycker du är viktigast att inkludera i ett personligt brev? Har du några egna erfarenheter av att skriva personliga brev? Vad gick bra eller dåligt? Hur kan du se till att ditt personliga brev verkligen sticker ut? Avslutning Ett personligt brev är en viktig del av jobbsökande. Det ger dig möjlighet att visa vem du är och varför du är rätt person för jobbet. Genom att följa strukturen och tänka på vad som är viktigt att inkludera kan du skriva ett effektivt brev. Kom ihåg att alltid läsa igenom och anpassa ditt brev för varje jobb du söker. Bra jobbat! Tack för att du har tittat på den här videon. Vi ses i nästa video.